Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Kusin Caroline. Greta och George leker ute i trädgården. Till mig, George! Du kastar bollen för hårt, George. Då är reglerna att jag vinner. Nu är det min tur. Jag vinner igen! Greta, George, idag kommer er stora kusin Caroline hit. Jippi! Kusin Caroline! George, Caroline är en stor flicka som jag, så du får inte bli ledsen om hon tycker du är för liten att leka med. Jag tror nog att Caroline vill leka med båda två. Nu kommer Caroline! Faste Gris har skjutsat Caroline hem till Greta så de kan leka. Caroline är Gretas och Georges kusin. Caroline är lite äldre än Greta och George. Hej Caroline! Hej Greta, hej George! Ha det så roligt! Ska vi leka något kul? Ja, vi leker kull! Greta älskar att leka kull. Leker ni fortfarande kull? Det är en lek för små ungar. Åh, vi leker bara kull för att George gillar det. Okej, vi leker väl kull då? Leker ni med riktiga regler eller med bebisregler? Riktiga regler. Jag börjar. Greta, det är du som har den. Fånga mig om du kan. Greta måste hinna ikapp George och Caroline och kulla dem. Du kan inte ta mig. George, jag kommer att kulla dig jättefort. Du är ju så liten. Det är inte rättvist. Du hjälper ju George. Det är bara för att han är så liten. Ska jag hjälpa dig med? Nej, jag behöver inte hjälp. Jag är en stor flicka som du. Kom igen då, Greta. Försök att fånga oss. Du kan inte ta oss. Du kan inte ta oss. Det här är en barnslig lek. Vi leker någonting annat. Okej. Okay. Jag kan en jättekul lek för stora barn. Den heter frysleken. Frysleken? Jag vill leka frysleken. Hur gör man? En person ska vara frysare. Och de andra ska smyga fram. Ja, ja! Jag vill vara frysare! Greta ska vara frysare. När hon blundar ska de andra smyga fram mot henne. Men om Greta ser att de rör sig när hon vänder sig om så får de börja om från början. George, du rörde på dig! Tillbaka från början! Framme! Jag vinner! Du smög fram innan jag var beredd. Enligt reglerna får jag röra mig när jag vill. Eller hur, George? Nu är det Carolines tur att vara frysare. Nu måste Greta och George stå alldeles stilla. Greta, du rörde dig. Tillbaka från början. Det är inte rättvist. Du tittade för länge. Enligt reglerna kan jag titta så länge jag vill. Börja om från början. George har vunnit. Kan vi leka något annat nu? Ja, balar är en vuxen lek. Jag vet, vi leker min favoritlek. Den passar för vuxna. George, vet du vad Gretas favoritlek är? Gretas favoritlek är att hoppa upp och ner i lerpölar. George, om du ska hoppa i lerpölar så måste du ha gummistövlar. Jag tog med mig stövlar till dig med, Caroline. Jag är för stor för att hoppa i lerpölar. Jaså, jag med. George älskar att hoppa i lerpölar. Greta skulle egentligen också vilja hoppa i lerpölar, men hon vill vara en stor flicka. Jag hör att det är lerpölshoppning på gång. Mamma och pappa Gris älskar att hoppa i lerpölar. Det ser faktiskt kul ut. Ja, det gör det. Det kanske finns en regel som säger att stora flickor kan hoppa i lerpölar. Ja, det är en bra regel. Först är ni! Först är ni! Greta och Caroline älskar att hoppa i lerpölar. Alla älskar att hoppa upp och ner i lerpölar. Till och med stora flickor.